Bam! Och då bara välkomna ni upp här på små dum. Där. Damer och herrar, det är en Q&A idag. Det är en Q&A, frågor och svar. Ni ställer frågor till mig, jag svarar på dem. Snabb announcement innan videon startar helt och hållet, vill jag bara säga att jag har droppat mössor på min hemsida sampevito.se in collaboration with Merch Company. Add link down below. Så det är en länk till mössorna i beskrivningen. Det finns två olika modeller. En med en tops på som är helt mörkblå, mössan fett fin, cool. Och sen har vi den här svarta modellen. Ser man den bra? Så här ser den här mössan ut. Det är broderat med V2. Jag tycker den är väldigt cool. Så här ser den ut på nyllet. Och med det sagt vill jag önska er en helt otroligt god jul. Även fast det är 25 december då. Men man firar jul i USA och allt möjligt idag. Så man kan väl inte säga god jul ändå fortfarande. Så ska jag och min ren röra sig inåt, tänker jag. Men då har vi svar på lite frågor. Håller bara till CS. Okay. Fun fact! Jag har gått på gitarr i 4 år. Va? Ja. Och du kan det där? Ja, vi ser faktiskt. Short story time. Jag gick på gitarr i 4 år. Gitarrlektion, det var bara jag och gitarrläraren. Det var bara vi två där. Vi var typ 2-3 andra till en början. Men de slutade för de tyckte det var så svårt. Jag var kvar i typ 3 år till ensam. Varje fredag skulle de ha gjort en läxa som man gav oss förra fredagen. Jag kom tillbaka fredagen efter och hade aldrig gjort den, jag kunde inte den. Utan en enda gång, en gång gjorde det. Annars gjorde inte det. Och han gav mig skit varje gång. Samuel, du måste fortsätta göra läxan och bla bla. Och jag bara bala i och drog till morgonen. Och bara, jag inte fortsätta spela gitarr, jag kan ingenting. Efter mycket om en så signa ut. Vad är jag då? Och är ett proffs. Damer och herrar, det är dags för Q&A igen. Det känns som att jag alltid gör såna här videos. Men jag går alltid till datorn och kollar. När var det senast jag gjorde en Q&A? Frågor och svar. Det är över 6 månader nu. Och det är typ alltid så långa perioder mellan jag gör de här videorna. Men det känns som att jag svarar på alla frågor som går att svara på här på YouTube. Eller alltså, okej, vissa frågor har jag inte svarat på. Men man vill inte ta upp allting om sitt liv, eller hur? Visst vill man inte det? Nej, det vill man verkligen inte göra. Borde jag ta frågor från YouTube istället nästa gång? Vad filmar du på? Min kaka då? Man får inte få med mig de bruna fläckarna. Folk kommer tro att jag bajsar på mig. Här, vi har den här på kaken också. Men jag... man ser dem. Nej, oh my god, man ser... Jo, jag käkade Marabou igår. Det var julafton. Ja, det var Marabou va? Det var, vadå, tror jag bajsar på mina brallor eller vadå? Nej, jag tycker bara det är konstigt att man käkar Marabou när man är inne på toan. Jag såg dig gå in där med utan helt ofläckig och så nej, kom du då, upp. Tyst. Paus videon nu, lämna like på den här videon och prenumerera på kanalen. Du är ny, om du vill ha fler Q&A så jag får gärna ställa en fråga i kommentarsfältet som jag kan svara på till nästa video som kommer om 6 månader. Yeah! Med det sagt så la jag upp en story på Instagram och jag bad er ställa lite frågor till mig. Och jag har fått, varför ställer folk så lalliga frågor? Är det för att jag la upp den här bilden på Instagram? Vi har väldigt många frågor och vi har väldigt många oseriösa frågor. Allt från hur stor till hur liten. Det är kul på ett sätt, men de här fick jag mormor igår. Det här kan vara de skönaste strumporna, eller är det strumpor? Nej, det kanske inte är. De ser så sköna ut. Jag tänkte bara, fan, det fick jag sådana, fan vad sköna var. Vi svarar lite frågor då. Här har vi en, vi börjar lite lätt. Hur gammal är du? Ja, men... Vadå? Men, alltså, alla vet. Nej, okej. Okay. No joke nu, när jag är ute. Alltså, du vet, kvällarna dricker saft och bullar och sådär. Och folk rider fram till mig, eller, okej, okay, jävlar. Okej, okay, det behöver inte bara vara då. Det kan vara att man kommer på ett möte och bara, tja, Samuel Aprale, bam. Och sen kommer man in på, ja, men hur gammal är du? Och jag bara, men jag är 19 år. Jag är född år 2000, jag är 00. Alla tappar hakan nästan varje gång. Nej, jag tror inte det är en enda person som har varit såhär, bara, okej, okay, du är 00. Nej, alltså alla ska alltid bara, what the fuck, är du 00? Jag bara, ja, jag är 00. Så svaret är 19 på den. 20 000 calorie challenge, när? Okej, okay, game så här. Jag gjorde en 20 000 calorie challenge förra året. Jag har alltid gjort en varje år nu, 3 år av. Det är 10 000, det är 15 000, det är 20 000 kalorier. Det kommer att komma 20... Eller är det 25 eller 30? Jag vet inte. Det kommer att komma en ny calorie challenge nu i januari. Alltså innan den 10 januari någon gång. Där ska jag filma den, tror jag. 4-5 januari tror jag. Så vi kommer filma en ny calorie challenge. Vi får se hur det går. Och den kommer ut om typ 2 veckor. Det kommer bli så nice. Jag måste bara värma upp lite och börja käka mycket, dricka mycket vatten och så vidare. Så ja, det kommer komma ut den i januari. Varför gymmar du? Jag gymmar för att jag vill få störst biceps i hela Sverige. Och sen bara out-angla varenda kotte. Var det bra så? Ja. Ja, nej, jag tränar för att må bra. Må bra för hälsan. Jag tränar kondition. Jag går upp 06:30 varje morgon. Innan frukosten har jag löpt 1 mil redan på under timmen. Där är jag. Jag älskar grönt, jag älskar naturen, jag är vegan. Jag älskar att träna, jag gillar styrketräning, jag gillar inte cardio. Men ibland behövs det också. Jag tränar för att jag tycker det är extremt kul att ta nya PBs, få nya resultat på sin kropp, utseende. Jag trivs med mig, jag mår bra av att träna, jag tycker det är nice på riktigt. Och där har du det riktiga svaret på min fråga. Bam! Nu har vi en liten behind the scenes fun fact här. När jag var i Västerås vid Musikhjälpen där med Yassin,
Då fick jag en liten planta av ett par grabbar där. De bara, här är en Sobaya. De skrev alla sina namn på lilla paketet man fick den i. Det här tog vi hem ifrån krukan. Och sökakan där. Den har växt så här mycket på 2 veckor. Den var mini när jag fick den. Alltså den var så här typ. Alltså den var bara, det var bara den här lilla bollen här i. Så den så här, så kör du till Västerås och grabbarna där som gav mig här. Vet du vad, vi ringer upp Adam. Han skickar en massa grejer till mig på Snap sen. Tjo Abdi! Tjena, Abdi, svara FaceTime. FaceTime? Du har inte FaceTime på henne. Okej, skitsamma. Nice i Dubai eller? Ja, det är riktigt dumt. Ja, nice. Du, en snabb grej nu. Jag filmar en Q&A här med Daniel. Frågor och svar liksom på YouTube. Så jag tänker att du får äran att ställa en fråga som jag kommer svara här på i videon. Alltså det behöver inte vara övergrovt, men alltså du ställer en fråga bara. Jag är ju nyvaken, så det är liksom... Nej, vad fan alltså. Samuel, är det sant att du älskar svensk rap mer än vad du älskar svensk julmusik? Vad fan är det? Jag vet inte, fucking nyvaken bro, men jävla blir varm. Hur stor omkrets har dina biceps? Den där har jag haft mig varje Q&A i 3-4 år alltså. Men den svarar vi inte på idag, för mina biceps är inte så stora längre. Blir det en till videos med Thomas King? Om han kommer till Stockholm så är det lätt en ny video. Annars får väl jag och Daniel ta oss till Luleå igen och göra en repris. Fun fact, ja. Några av dem kommer i mars. Kommer Thomas också? Kanske, om de tar tåget. Oof, så kommer i mars. Ja, vem fyller år i mars? Jag fyller år i mars. Ja just det, jag med. Roligaste som har hänt dig detta året. Alltså, okej, grejen är så här. Jag och mina polare, vi gör ju typ nästan en så här lite större resa i månaden. Ibland är det flera under en månad. Och det händer alltid sjuka grejer där. Det kan vara från att vi drar till Ayia Napa på min födelsedag, till att vi drar till, jag menar, Åre, Tylösand, Danmark, Jönköping Dreamhack. Vad händer mer? Amsterdam. Vad har vi mer varit i för länder och gjort så här grejer? Spanien. Jag var i London också i år. Alltså grejen är så här, va? GBG. Göteborg. Alltså det händer mycket grejer hela tiden. Men det roligaste av allt, jag vet inte, men en sjuk grej vi gjorde egentligen, det var dagen innan min födelsedag. Det var när jag, Daniel och Theo Julle var i Ayia Napa. Var det 16 mars var det då, dagen innan min födelsedag. Var i Ayia Napa, skulle fira min födelsedag. Och hotellet vi bodde på, det var bara massa pensionärer där. Sen lärde vi känna en svensk kille som var DJ i Ayia Napa. Eller han kom fram till mig typ. Tja, typ min polare kollade på det på YouTube, bla bla. Och sen träffade vi hans polare också. Då de två grabbarna, och de var liksom mycket äldre än oss. De är typ, vad var de? 30? De är typ 30 bast typ. Och jag är liksom 18, fyller 19. Dagen efter, alltså på min födelsedag, 17 mars när jag fyller år, då hyrde vi en minibuss med dem, drog till en stad som heter Limassol. Och den ligger kanske en timme någonting ifrån Ayia Napa. Så vi drog dit, för Ayia Napa var så dött, för det var inte säsong när vi var där. Så drog vi dit och bara festa som dårar den kvällen. Alltså, det var helrör, det var bord, efter teknoklubb, efter fest. Jag vet inte när vi kom till sängen. Jag tror klockan var typ så här 6:30 på morgonen. Och jag vaknade upp och jag har aldrig i hela mitt liv... Eller nej, jag mådde bra till en början. Jag mådde så här, vi mådde bra. Och sen på vägen hem, alltså på vägen hem tillbaka till Ayia Napa, det var sjukt. Samma typ, under samma minut så kickar bakfyllan in för alla samtidigt. Och alla mådde så extremt dåligt. Ja, det var sjukt. Men jag säger bara det, den utgången, den kvällen, klubben och allting, det var så jäkla kul. Och min telefon tog typ batteri, så jag typ inga videos därifrån. Alltså roligt. Det var en skön rolig kväll. Det var typ det. Jävligt spontant. Så det var ju typ min födelsedag. Det finns ju en video på YouTube faktiskt när jag filmar min, eller när jag firar min födelsedag. Vi hade kameran med inne. Ja, jag filmar allt. Vi hade kameran, och ni vill se hela den där videon där. Jag har inte med allt som händer och så vidare, men länka. Jag länkar videon i beskrivningen om min nu vill se jag firar min 19-årsdag. Hur började du med YouTube? Okej, hur jag började med YouTube? Jag tror jag svarade på den här frågan innan, men vi kan dra den en gång till. Fan, nu var det lite serious fråga här. Så här var det. Det finns lite olika anledningar, men en och egentligen den största anledningen till att jag började med YouTube, det var att jag hade en Minecraft-server. Jag spelade Minecraft, det spelet. Jag hade en så offentlig server som vem som helst kunde joina, men det var ingen som joinade servern. Så jag behövde spelare till min server. Så då tänkte jag, okej, nice. Jag gör lite let's plays på Minecraft, så kanske jag kan få lite visningar på de videorna och sen lite subs. Och sen när jag fått kanske 50, kanske 100 prenumeranter, då lägger jag upp en video, joina min Minecraft-server, kanske jag
det kommer 2-3 stycken spelare in och börjar spela på min server. Jag vill ha spelare in till min Minecraft-server. Det var det som var grejen. Ser det liksom som en video, typ joina min server. Som man ser på YouTube hela tiden. Eller man såg då i alla fall hela tiden. Ja, det var egentligen så jag började. Sen när jag gjorde mina Let's Play Minecraft 1, 2, 3, 4, 5 och allt vad det var. Så jag fick ändå rätt bra med visningar och folk började premiera och grejer. Och jag tyckte det var fett kul att filma och spela in. Så jag bara, okej, det här är nice, jag fortsätter. Och det var så det började. Sen gick jag över till CS och sen bara bla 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 bla. Det var väl typ så egentligen. Har man gjort några olagliga busigheter, sa du det? Svar ja, men jag drar väl en standard liksom som typ alla har gjort antar jag. Inte alla, men många. Jag körde trimmad moppe under alla mina år när jag körde moppe. Det är inte någonting olagligt. Det är det visst det. Det är olagligt, men alltså, alla gör det. Fast alla gör inte det. Okej, jag blev stannad av polisen och de sa, ta av trimmet. För nästa gång vi ser det på vägen kommer vi stanna dig och kolla så att du har tagit av det. Vad gjorde jag? Jag åkte hem och trimmade min moppe ännu mer. Okay. Har du haft samlag? Vad är det sånt? Jag tror att man gör kyrkan typ såhär när man såhär. Nej, sin, ja det är något sånt där. När man typ, det är såhär församling typ. Just det, församling, just det. Ja, något sånt. Ja, jag tror det var när man öppnade en kniv i CS först, men ja. Nej, nej. Men det är ganska likt. Fast jo, jag tror det finns en sån där samlag, step track. Ja, just det. Fucking you. Ja, ja, nice. Okej, den här frågan kommer hela tiden. Och då menar jag hela tiden, hela tiden. Vart är Alpsig? Vad gör Alpsig? Varför inte Alpsig med? Vet du vad vi gör? Vi ringer Alpsig. Vi ringer han och kollar. Vart är Alpsig? Det är det första vi ska säga till han. Vart är du? Välkommen till... Visst, man måste ringa han två gånger. Men nu är du upptaget. Välkommen till... Alltså, vad är det här? Åker han i en skog eller? Den här frågan, och den här blir bra. Vilken julklapp var din bästa julklapp i år? Okej? Okay? Nej. Den här kan man både bli stor av. Man kan försvara sig med den. Man kan göra massa med grejer med den här, egentligen. Goda grejer också. Vad tror du det kan vara? Jag vet inte, typ en kastrull. En kastrull? Mm. Aha. Ja, det var ju nära, för det är faktiskt en stekpanna. Ja, exakt. Ja, ni kanske väntar något annat, men helt ärligt nu. No overdrive liksom, det kan vara den bästa julklappen jag fick. Oh, den är så här nice, alltså, den är så här redan kletig liksom. Jag steker ägg och jag lagar mat, alltså hela tiden hemma. Det är kyckling, det är ägg, det är 90% ägg då. Men alltså, så det är nice, så stekpanna behövs. Och jag har förstört så många stekpannor, så det här var nice. Den här kommer jag använda, så tjena. Vi har två frågor kvar. Alltså, by the way, borde jag med mig någon gäst i någon Q&A? Skriv i så fall vilka personer jag borde ta med mig i någon, alltså, nästa Q&A. För det är så jävla tråkigt att bara sitta helt själv. Ha! Hur lång är jag? Jag är 1,83 när jag mätte mig senast faktiskt. 1,83 ja. Och sen ska vi helt ärlig, som vanligt i mina Q&As, det finns tre frågor. Och det här är typ de jag bara får. Och det här som är det tråkiga, och då vill jag att du som kollar på videon nu ska vara annorlunda och ställa en ny fråga som inte har någonting med att göra, som sticker ut lite i mängden, som är rolig att lyssna på och svara på. Bam! Frågan jag alltid får det är du oskuld? Och den är nej. Sen är nummer två är, har du flickvän? Har du dam? Har du någon tjej? Man? Nej, det har jag inte heller. Nej. Nej, jag har ingen tjej, ingenting. Nej, det har jag inte. Och sen så är det, hur mycket bänkar du? Det är de tre frågorna jag alltid får. Och jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg hur mycket jag bänkar. Alltså antingen är jag re, men jag har för mig att jag har tagit 110. Jag är inte helt 100, eller var jag det? Jag minns också det, tror jag. 110. Ja, i så fall har jag nog tagit det. Och det var typ ett år sedan, jag har inte gått upp. Nej. Jo, skitsamma, 105 eller 110, någonstans sån där. Jag vet, jag är dålig i bänken, och det är jag, det må jag säga. Men jag tog 210 i marklyft när jag var 16 år. Är vi klara? Hej, snygg massa, får se på den? Nej. Det här är andra modellen av V2-mössan. Och den finns också länkad down below. Det är en liten tofs på sig. Jäkligt mysig faktiskt, nu när man ska till Åre nu faktiskt. Jag ska till Åre 30 januari till 4, nej, var det 2 februari. Befinner mig i Åre med grabbarna. Så om någon vittar på något skoj så är det bara skriva. Det är bara skriva. Annars så, jag vet inte, det är som sagt, det är den här frågan jag får. Jag har inte så mycket mer att säga. Nu ser jag mest på att jag ska ner och steka lite ägg med min nya stekpanna. Så hörs vi och syns, och damer och herrar, god jul på er fan. Glöm inte bort det, Samuel V2, han önskar er en riktigt, riktigt god jul. Det heter god fortsättning. Nej, det gör det inte. Må bäst, ta hand om er. Jag finns om ni behöver prata. Boys and grills, boys and webers. Samuel V2 signing out with his stekpanna. Hey yo, let's go.